är superbusarens sprattkatt! Tråkigt att behöva avbryta firandet, men den här skölden skiner så. Och som ni säkert redan vet, skiner den, tar jag den. Marsilikars! Superbusarens sprattkatt snodde vår sköld! Vi måste följa efter! Brum! I med er och på med bältena, supersnillen! Nu kör vi! Brum, brum, brum! Kolla vad många glänsande former! Superbusarens sprattkatt är någonstans här inne! Men det finns så många! Hur tar vi reda på vilken form han gömmer sig bakom? Pandis, är leken svår och ingenting går och du är frustrerad. Supersnille, du får bli mer informerad! Gömma sig är buskatternas bästa knep. Bakom bästa form jag vet ju med sidor tre. En form med tre sidor? Där har vi informationen vi behöver, supersnillen! Vilken form har tre sidor? Triangeln! Hatcha! Vänta nu! Laserstrålar! Huskatter, vi klarar en laserstråle lätt! Vi är snabba och snygga och gör på vårt sätt! Har jag sagt att vi busar kan vara lömska som få? Ja, det är rätt så fräckt! Och nu säger jag hejdå! Hjälp! Måste vi ta oss igenom det där? Vi klarar det, Pandis! Kom nu! När man får igenom laser så får man ta det lugnt! Supersnillen, fokusera nu på varsin punkt! Supersnillen, rid på koncentrationens våg! Flyg nu högt och lågt, hitta rytmen är två! Supersnillen spanar ut och spar på sitt krut. Vi ligger lågt utan tuten är skjut. Och säger skurken haha, tar vi sats och säger... Hatcha! Bra! Vi gjorde det! Det gjorde ni bra, supersnillen! Åh, skräp! De tog sig igenom strålarna! Men gamle sprattkatt har ett till supertrick i ärmen. Superbusare! Vet hur man gömmer sig lätt? På att försvinna är vi nog bäst! Så långt! Puff! Att undgå er blick är vår grej, okej? Så nej, supersnillen, ni hittar aldrig mig! Tjohej! Kolla in alla färger! Men jag ser inte sprattkatt! Eller vår sköld! Det är för att superbuskatter är jättebra på kamouflage! Kamouflage? Vad betyder det? Det betyder att de kan smälta in i bakgrunden så att de är svåra att se! Åh, jag fattar! Buskatterna sabotage! Sabotage, det är knas! De smälter in bara som en vind, man fattar ingenting! Stopp, jag är trött på all otur! Säg till buset att det räcker med hans slut, för det är vår tur! Men om vi inte hittar sprattkatt, får vi aldrig slå på gyllene skölden och kommer aldrig bli äkta supersnillen. Kanske lite superandning kan öppna nya synsätt för oss. Vi andas tillsammans. Andas in. Och ut med det. Gyllene skölden! Där är den! Okej, ni hittar mig utan fulspel. Jag måste medge att era supersnille konster är väldigt imponerande. Vi har tränat. Och vi har en toppenlärare. Den bästa! Haha, tack! Vet ni, jag ville bara ge er en ordentlig utmaning för att se om ni verkligen var redo för regnbågsmantlarna. På tal om regnbågsmantlar, vilka är redo att gå tillbaks och slå på den gyllene skölden? Jag är! Hoppa i allihopa! Supersnille!